varit väldigt intresserad av detta med kalorier. Det tycker jag är fantastiskt intressant. Vi pratade om kalorier här och bantning. Jag har räknat ut att hur mycket jag skulle ha vägt om jag hade ätit så här mycket och aldrig sprungit. 22 000 mil. Man räknar med att för en 70 kilo tung kropp omvandlar man igenom ungefär 620 kilokalorier per mil. Det betyder att jag har omvandlat 13 400 000 kilokalorier till rörelse. Man räknar med att ett kilo fett innehåller 9 000 kilokalorier. Alltså har jag förbränt ungefär 15 kilo rent fett bara genom att springa. Plus min magra vikt på 75 kilo. Jag tänker vad jag hade vägt om jag aldrig hade sprungit och bara ätit så här mycket. Jag har vägt lika mycket som en sån här stadsjeep vid det här laget.